Den. Titta den. Bra! Och så heter den. En gång till. Bra! Ska vi ta nästa? Ta nästa. Bra! Ja. Bra! Bra! Bra, Amanda. Jättebra. Bra! Den. Bra! Och så tar vi den. Sista. Ska vi ta den sista också, Amanda? Ska vi ta den Sista. sista? Ska vi ta den sista då? Nej. Den lilla Ska vi ta plutten. den? Bra! Ja! Vad duktig du var. Ska du vinka till mamma då? Ska du vinka till mamma? Ska du vinka till mamma? Vink, vink. Amanda. Bra! Amanda. Amanda. Vink, vink. Ska du vänta så vinka till mamma? Kan du vinka, Amanda? Ska du vinka till mamma? Vink, vink. Det är annat som är roligare nu. Oj! Det var den som ramlade ur.